Så här ikväll. Petter Rönnqvist, nyförvärvet från Djurgården i mål, alltså inte Fredrik Andersson. Första femman 35, Fredrik Bergqvist 19, Jerzy Wikokal 26, Lars Byström 11, Martin Horstak och 13, Köysti Karjalainen. Andra uppställningen 3, Mattias Timander 6, Lars Jansson 16, Lennart Hermansson 24, Niklas Sundström 9, Magnus Wernblom. En tredje femma bestående av 17 Hans Jonsson, 8 Anders Eriksson, 23 Andreas Salomonsson, 22 Per Svartvadet och 10 Anders Söderberg. Tre reserver, 27 Thomas Nensén back, 25 Andreas Olsson, 14 Mikael Håkansson forwards. Tittar vi på bortalaget Brynäs som spelar med fyra femmor. Fyra fulla femmor så när som på en back. Micke Sundlöf i mål, landslagsmålvakten. 9 Mikael Enander, 8 Stefan Klockare, 33 Fredrik Modin, 29 Jonas Jonsson och 10 Thomas Tallberg. Andra 2 Bedrich Cherban, 28 Christer Olsson, 24 Ove Molin. Titta extra på honom, han är i kanonform. 31 Peter Larsson, 12 Andreas Stakell. Nummer 5 Tommy Melkersson, 4 Johan Thornberg, 21 Per Johan Johansson, 22 Sergej Pushkov, 26 Anders Huss. Och fjärde uppställningen då bestående av 7 Daniel Kasselståhl som kommer att få hjälp av en ytterligare en back i den femman. 14 Stefan Kettola, 16 Mikael Wahlberg och 17 Stefan Pölle. Ja, och Modo spelar traditionellt bra hemma. Har haft lite otur mot typ Leksand men fick tillbaka det mot Hoven när man vann med 4-3. Så att i form av hemmalag så tror jag faktiskt Modo kan bjuda upp lite och visa på lite fin hockey. Det är Modo i rött och det är Brynäs i vitt. Modo som alltså har en seger mot HV71 med 4-3. För de som är intresserade av fotboll så kan vi berätta att Hammarby leder över guldkandidaten Malmö FF med 1-0 efter första halvlek. Här är det 0-0 men kanske inte så länge till. Sundström 1-0. Härligt spel av Modo. Niklas Sundström 1-0 efter 6:27. Så här gick det till. Har vi Wernblom med pucken som letar efter Sundström som nyper direkt utan att höja klubban. Starka handleder. Härlig snack. Trycker han in pucken. Niklas Sundström som debuterade i elitserien som 16-åring. Han är 19 år nu, spås en lysande framtid och är tingad av New York Rangers. Amen. Det får han inte göra i det här läget när det är så utsatt och Modo redan har en utvisning. Det är lite slarvigt av Niklas Sundström. Full speed på Molin. Backell. Thomas Tallberg är insatt. Forward alltså som vänsterback. För att skjuta. Peter Larsson. Tallberg missar skottet. Och så faller Modo-försvaren och där kunde domaren ha tagit en utvisning. Tallberg. Backell. Backell. Brynäs spelar alltså med 5 forwards nu. Ingen back. Där borta Jonas Jonsson. Han missar också sitt skott. Tallberg. Backell. Inget riktigt bra läge. 40 sekunder kvar på den första utvisningen. Brynäs har gott om tid. Jonas Jonsson. Tallberg. Backell. Nej. Måste skjuta nu. Nej, bra spelat. Där slänger sig Wikokal. Tallberg i mål! Thomas Tallberg gör 1-1 i spel 5-3. Upp i krysset.
Ja, man pumpar slut på Modo. De knäade Modospelarna. Höll en bra box men orkar inte stå emot. Fick inte undan pucken. Och i en och en halv minut så spelar Brynäs i Modozon och de orkar helt enkelt inte stå emot Modo. Här har vi första situationen när Peter Larsson missar i princip öppet mål. Så får Tallberg direkt skottsläge. Härlig träff. Rakt upp i krysset. Års jubilerar i år. Hoppsan. Skottläge Sundström. Och han gör på samma sätt som förra gången. Samma passningsläggare och samma härliga skott. Tyvärr är det då Kettola som missar i försvarszonen. Slarv från Brynäs-spelaren. Som gör att Modo får den här möjligheten. Härligt klipp av Niklas Sundström. Wernblom som tar av Kettola-pucken och lägger fram den till Sundström som nyper direkt. Lågt. 2 decimeter i stolproten. Otagbart för Sundlöv. Och dessutom flytta i sidled. Och hinner inte täcka stolproten. Träpp. Puss. Kettola. Jo, jag tackar jag. Stefan Kettola, 2-2. Och då får vi ju tillfälle att tala lite grann om underbarnet Stefan Kettola från Tumba. Som har haft en minst sagt brokig karriär och där Leif Bork, inte Tommy Sandin där, utan Leif Bork är ett genomgående tema. För Leif Bork hämtade Kettola, det är Karjalainen som missar. Anders Huss får pucken. Melambena. Ja, just det. Wahlberg var det nog snarare än Huss som tog pucken. Där har vi honom igen. 18.49. Men Brynäs ligger på. Man backar inte hem utan irriterar och kliver fram. Och Karjalainen blir lite övermod när han går runt kassen. Och två brynäsare kliver före Modo. Lars Jansson köjs till Karjalainen. Jansson med ett bra skott i backposition. Karjalainen tar det lugnt. Forstack. Där är mål! Det är Byström! Lasse Byström i spel 5-4. 19-17, 3-2 för Modo. Så här gick det till. Martin Horstak. Pucken fram till Byström. Den var väl ämnad från början för en stötande back som kommer där. Det är Anders Eriksson, men den studsar lite avigt och krokigt iväg till Lasse Byström som gör sitt andra mål för säsongen. Hans 126:e elitseriemål totalt för Modo. Marcus Näslund trodde på hemmaseger. Men Brynäs har gjort väldigt starka tredje perioder här på senaste tiden. Nu får vi se. Lars Byström kommer runt. Nästan runt Sundlöv. Bra av Sundlöv. Så svänger åt andra hållet. Jonas Jonsson, där är Tallberg. Det är mål! Det är mål kvitterat direkt av Thomas Tallberg. Där spelet vände 2 gånger. Och där Sandlin fick se sitt Brynäs göra 3-3 genom Thomas Tallberg efter bara 31 sekunder spel av den tredje perioden. Jo, jag tackar. Ja, det var en matchöppning det. Ja, och där ser vi hur snabbt det svänger i hockey. Först mod och chans att göra 4-2. Istället kommer Brynäs i kontraattack. Härligt pass. Tallberg styr in. Det är Jonsson siktar på Tallbergs klubba. Styr in pucken. Jonas Jonsson som numera är landslagscenter.
Och varför inte ta ett litet snack med Tommy Sandlin? Då har vi ingenting emot. Ja, det finns nere i rinken. Tommy, en kul hockeymatch det här. Ja, det växlade ju hela tiden och även om det är två lite sämre lag som spelar så kan det bli en rolig match om man ser det så. Det är underhållande med så här mycket chanser. Vår expertkommentator Bosse Berglund på läktaren sa att det här var en av Elitseriens bästa matcher hittills. Ja, det var lite för mycket felpass och gå bom och sådär, men det blir ju rolig hockey. Så att vi spelar en snarlika match mot AIK så att... Det vi vill spela så här. Du är nöjd med resultatet, en poäng. Ja, det var ju Micke Sundlöf som räddade oavgjort. De hade ju 2-3 riktigt öppna chanser. Ja, vi hade en vi också, men helt nöjd. Lasse Byström skulle vilja vara i hans kläder efter att ha missat så. Du menar sen när vi kontra gjorde målet? Nej, det var hårt, men jag menar, så är det hockey. Sån är hockey. Ja. Tack så mycket, Tommy. Tack. Tillbaks till Robban och Bosse för en kort liten avrundning.